ska jag berätta om när jag, min storbror Tommy och vår kompis Pippi reste till Söderhavet. Det var hemma i stan det började. Det var vinter och väldigt kallt. Isen hade lagt sig i hamnen och några båtar hade inte kunnat ta sig in till kajen på över en vecka. Som vanligt stod gamla farbror Gustafsson där med sin kikare och tittade ut över havet. Nej, nu är det nog hög tid att lägga undan kikaren, tror jag. Va? Vad är det där? Nej, det är omöjligt. Men det är ett... Jag ser ett skepp! Segel i sikte! Tommy, Pippi och jag gick ner mot hamnen. Vi visste inte om att ett stort skepp var på väg in. Vintern är tidig i år. Usch ja, havet är redan alldeles fruset. Det kommer nog inga båtar förrän till våren, Pippi. Sånt kan man ju aldrig veta. Jag kommer ihåg när istappen kom hit. Var det en båt? Nej, det var en stor istapp. Manskapet bestod av 12 pingviner om jag minns rätt. Är det sant? Ja visst. Ibland när Pippi berättar, då är det helt omöjligt att tro på vad hon säger. Men hon har ju faktiskt varit med om många konstiga saker. Så man kan inte riktigt veta om hon hittar på eller om det är sant. Stans bovar, Dunde Karlsson och Blom, hade också sett skeppet. De var lika nyfikna båda två, men de hade ju bara en kikare. Så de bråkade om vem som skulle få titta först. Jag ser något! Kom hit med det där! Det är ett skepp! Det verkar som hela stan hade hört att ett stort skepp var på väg in. För det var så många som rusade ner mot hamnen. Pruseluskan sprang nästan på oss. Undan med er barn! Men vad är det som har hänt? Segel i sikte! Vad kan det vara? Det kan ju förstås vara istappen som är på väg tillbaka hit. Eller också kan det vara jultomten som kört vilse med sina renar. Eller också kan det vara... Det är det! Backa undan lite! Se upp där nere! Här kommer jag! Vi hann inte säga någonting innan Pippi hade hoppat ner på isen. Hon åkte skridskor på sina fötter ut mot båten. Vart ska hon? Ut i skeppet! Det ser ut som det har fastnat i isen. Skeppet satt verkligen fast i isen. Kapten Långstrump och rorsmannen Fridolf var bekymrade. De hade inte räknat med att det skulle vara is så här tidigt på året. Det är en tidig vinter, Fridolf. Vi behöver en isbrytare. Aj, aj, kapten. Någonting närmar sig vid styrbord. Och snabbt! Vad i alla glödheta kan det vara? Det verkar bekant på något sätt. Vänta! Jag tror det är ju... Pippi tog ett jätteskutt upp på skeppet och landade på däck. Här kommer vår isbrytare! Det var inte förrän då som hennes pappa kände igen henne. Pippi! Ni kom! Pippi blev jätteglad över att se sin pappa igen. Hon gav både honom och alla sjömän en jättekram. Fast ibland glömmer Pippi hur stark hon är. Det gjorde nog ganska ont när hon kramade till. Här behövs min sann en kram till! Nej, tack! Är det säkert? Det räcker väl inte med en enda stynka kram? Jo, det gör det visst. Om ni säger det så. Hej på dig, min vän. Pappa! Har resan gått bra? Jo vars. 11 orkaner, en jordbävning, 2 tidvattenvågor. Ta in den här, Fridolf! Aj, aj, kapten. Men isen då? Oj då, det var så sant. Skulle du kunna hjälpa till, mitt hjärta? Aj, aj, kapten. Det ska bli det. Klart för avgång. När vi stod i hamnen och tittade bort mot skeppet fick vi se att Pippi hoppade jämfota på isen. Varje gång hon landade så sprack isen med ett brak. Efter henne kom hoppet Tosse som nu kunde ta sig in mellan isflaken till kajen. Här kommer de! Kapten Långstrump gick ner för landgången. Det var trångt på kajen för alla nyfikna människor som ville se vilka de var. Ge plats! Här kommer kapten! Det är bäst ni makar på er. Han är en stor man, så han tar rejält med plats. Vem är det där, Pippi? Min pappa förstås. Vem skulle det annars vara? Hej på er! God dag allesammans! Jag är fru Pruselius. Det är just vad hon är. Hon tillhör gräddan här. Hon är nog en av de mest gräddiga personer som jag har träffat faktiskt. Vi är så glada att se er.
I borgmästarens frånvaro välkomnar jag er till vår lilla stad. Nöjet är helt på min sida, kära ni. Kapten Långstrump gav Prusseluskan en kyss på handen som blev alldeles till sig. Sen gav han Pippi ett litet paket. Det var så sant. Jag har en liten present till dig. När Pippi öppnade paketet så glänste det i solen. Det var äkta pärlor. Jag fick dem av ett ostron i Bora Bora. Men är du säker på att det inte var Bora Bora Bora? Du vet hur kinkiga de är med hur många bårar det ska vara. Du har säkert rätt. Det har hon nästan alltid. Dunder Karlsson och Blom tyckte också att Pippis present var spännande. Såg du det där? Ja! Vadå? Det var ju pärlor! Ja! Var det? Bra att spela Kina schack med. En av pärlorna trillade ner på marken och rullade iväg. När den hamnade framför Dunder Karlsson satte han ner en fot över den. Han försökte låtsas som ingenting hade hänt. Men stans poliser, Kling och Klang, hade sett att Dunder Karlsson och Blom höll på med något skumt. Såg du det där? Nej, gjorde du? Tack pappa, jag tar med dem nästa gång jag åker till Kina. Till dess duger de bra till att spela kula med. Du gör som du vill, min tös. Nu är det dags att gå hem. Du har så rätt. Adjö på er så länge. Jag tror kapten Långstrump såg när Dunder Karlsson försökte gömma pärlan. För när han gick förbi Dunder Karlsson trampade han rakt på Dunder Karlssons fot. Dunder Karlsson hoppade upp och ner på ett ben. Då kunde man se att pärlan låg där. Men titta här. Det här måste jag ha tappat. Sen gick Tommy och jag över till Villa Villekulla. Pippi var redan uppe på vinden. Hon höll på att packa kläder i en stor koffert. Och vad bra att ni kom hit. Ni kan hjälpa mig att packa. Packa? Ska du resa? Det är klart jag ska. Det skulle ju vara oartigt annars, nu när pappa har kommit för att hämta mig. Och tänk vad roligt det ska bli att träffa alla människor där nere. Hur länge tror du att du stannar? Ja, kanske till julafton. Eller kanske för alltid. Men jag tröttnar nog, ska du se en vacker dag. Och en dag så säger jag nog att nu Tommy och Annika är det dags för att vilja Villekulla ett tag igen. Du menar att du skriver det i ett brev? Skriver ett brev? Varför det? Jag har väl öron att höra med. Jag menar som ni hör när jag säger att vi ska åka tillbaka. Eva? Vad menar Pippi? Jag tittade på Tommy men han bara skakade på huvudet. Han verkar inte heller fatta. Nej men förstår ni inte svenska? Eller har jag glömt att säga att ni ska följa med mig till Kurukurudutten? Jag tycker jag sa det. Det får vi aldrig från våra föräldrar. Det får ni visst. Jag har redan pratat med dem om det. Hurra! Kom Annika, vi måste hem och packa. När det var dags att åka stod hela stan och vinkade av oss. Hej då, allihopa! Vi ses! Du låter verkligen dina barn åka iväg tillsammans med det där vanartiga barnet. Även om Pippi inte alltid uppför sig så ordentligt, så har ni ett gott hjärta. Adjö! Glöm inte att skriva! Nej då! Om jag hinner. Hissa seglen! Kasta loss, Fridolf! Aj, aj, kapten! Hissa seglen! Kasta loss! Nu var vi på väg. Vinden tog tag i seglen och Hoppetossa lämnade hamnen. Hej då! Glöm inte att borsta tänderna! Hej då! Vi kan vara stolta över vår stad, Klang. Alla kom ju hit för att vinka av dem. Allihopa, utom Dunder Karlsson och Blom. Det har du rätt i. Jag undrar vart de tog vägen. Dunder Karlsson och Blom var inte kvar i stan längre. De hade smugit sig ombord på skeppet och gömt sig längst bak i en livbåt. Så de får också mot Söderhavet tillsammans med oss. Fast det visste vi inte om ännu. Vi är på väg. Fri passage till rikedom, pärlor och förmodligen diamanter och opaler. Tommy och jag fick hjälpa till ombord. Det var jätteroligt, fast ganska svårt. Ta hem på storseglet! Det ska bli kapten! Får vi hjälpa till? Vill ni göra rätt för er? Det var bra. Ta upp dem, mitt hjärta. Lär dem vad som behövs. Kapten Långstrump pekade högst upp i masten. Upp dit! Det var jättehögt. Det är lätt som en plätt. Följ efter mig.
Pippi klättrar upp hur lätt som helst, förstås. Jag var ganska rädd, så för mig och Tommy tog det lång tid när vi hade kommit upp. Fast när vi var framme kändes det som man kunde se hela världen. Så högt uppe var vi. Oj, vilken utsikt! Man kan säkert se hela vägen till Söderhavet. Eller ännu längre! Nej, inte ni. Och inte jag heller. Men den glosögde Gilbert kunde det. Vem då? Glosögde Gilbert. Men har jag inte berättat om honom? Glosögde Gilbert var den bästa spejare som seglat de sju haven. Han kunde se runt hela världen. Om han tittade åt ena hållet så såg han Nordpolen. Och om han tittade åt andra hållet så såg han från Texas till Turkiet. Ibland såg han sitt eget bakhuvud. Och då blev han så rädd. Men där! Oj, det är jag! Problemet var att varje gång han spejade efter fientliga fartyg så såg han ett. Där är ett! Och där! Och där! Och där! Men alla var på olika hav, så ingen visste vilket av dem som skulle anfalla. Så han fick aldrig mer att speja efter fartyg. Stackars Gilbert. Är det det vi spejar efter? Fiende skepp? Nej då, bara pirater. Pirater! Dunder Karlsson och Blom ångrar nog att de hade smugit ombord på båten. De var jättehungriga. Blom var så hungrig att han började tugga på ett gammalt ben. Jag är utsvulten. Det finns inget mer att äta. Ja, det är lika bra du letar rätt på något. Jag? Okej då, vi letar båda två. Kom då så kollar vi läget. Tror du de kastar oss över bord? Värre, de kanske sätter oss i arbete. Vart ska vi? Får se, låt mig tänka. Nu vet jag. Var finns det alldeles säkert massor av käk? I en korvkiosk? Nej, kaptenens hytt förstås. Kom! I kapten Långströms hytt fanns det mycket mat. Dunder Karlsson och Blom proppade i sig allt de hittade. Vad var det jag sa? Jag sa... Nu fick bovarna bråttom. Det var kapten Långström som var på väg in i sin hytt. Precis innan kaptenen kom in i hytten hann Dunder Karlsson och Blom gömma sig under sängen. Men de tänkte nog inte på att kapten Långström, som var tjock och tung, skulle sätta sig på sängen. Jag tror jag kryper till kojs, mitt hjärta. Det knakade väldigt och det blev mycket trångt för Dunder Karlsson och Blom där de låg. Så ja. Om du vill vända dig så hojta bara till. God natt. Det var Tommy som var utkik. Han upptäckte ett skepp som kom emot oss. Vi undrar verkligen vilka de var. Ett skepp närmar sig! Pippi! Där borta! Är det ett piratskepp? Det kan hända. Det är det! Gratulerar Tommy! Ditt första sjörövarskepp. Tack! Pappa, vakna! Vad står på? Tja, frukosten är nästan klar. Och André Styrman är förkyld. Och ja, visst ja, det är sjörövar i sikte. Usch, jag mig så besvärligt. Allt hände på en gång. Nåväl, det är väl bara upp och hoppa då. Kapten Långstrump lämnade hytten och nu blev Dunder Karlsson och Blom ensamma. Ja, ska du inte med då? Nej, det är sjörövare där ute. Ja, här är ju det första stället de tittar på, du vet. Varför stannade jag inte hemma? Ute på däck hade alla sjömän fått bråttom. De gjorde sig beredda att slåss mot piraterna. De tog fram svärd och klubbor. Det såg ganska farligt ut, tyckte jag. Klart för drabbning! Allman på däck! Aj, kapten! Kan vi inte försöka smita? Jo, vi skulle ju kunna det. Hoppetossa är mycket snabbare än det där gamla badkaret. Ja, men varför? Nej, men då skulle de ju bara ge sig på någon annan. Nej, Annika. Det är vår plikt att lära dem att sluta bråka med folk. Och plundra och slåss och skövla som de gör. Piraterna kom närmare och närmare. Deras båt var alldeles intill oss. De vrålade och ropade att vi skulle ge oss. Piraterna trodde att vi var jätterädda för dem. Det var vi inte. Vi hade ju Pippi med oss. Jag tror de vill förhandla, min töse. Vad bra! Jag älskar att förhandla. Joho! Pirater! Jag lyssnar! Ja! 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 Ja!
Jag förstår inte. Kan du ta ut kniven? Piraten tog ut sin kniv i munnen och flinade. Han hade nästan inga tänder. Jag tyckte han såg riktigt hemskt ut. Men Pippi verkar inte alls bli rädd. Åh, jag sa, ge er eller annars. Åh. Du menar eller annars inte ge oss? Eller kan vi välja något annat än att ge oss eller inte ge oss? Va? Eller att inte ge oss? Sluta nu! Jag är då sju havens fasa. Och jag talar inte med kvinnfolk. Morda dem! Sätt! De anfaller! Morda dem! Vad ska vi göra nu? Ni två kanske kan skutta upp och titta på. Ja, så ni vet vad ni ska göra nästa gång. För när allt kommer omkring i det här ett första stora slag. Skynda er! De kommer! Det här ska bli kul! Pippi sprang ner under däck. Sen stack hon ut en lång stång genom en av kanonporterna. Sjörarna försökte hoppa över till vår båt. Men då stötte Pippi iväg deras båt med stången så att alla sjörövarna hamnade i vattnet istället. De såg jättearga ut. Det gick inte så bra för sjörövarna. Pippi hade tagit fast några stycken som hon jonglerade med. Sen kastade hon ner dem i vattnet. Tommy och jag hade tagit oss upp i masttoppen. Vi försökte hjälpa till att slåss mot piraterna så gott det gick. En av piraterna sprang mot kaptenen med ett stort svärd i handen. Då släppte jag ner min skrivbok i huvudet på honom så att han domnade av. Vi har segrat! Bra för Pippi! Hipp, hipp! Bra! Hipp, hipp! Bra! Hipp, hipp! Bra! Det var inte särskilt hövliga pirater tycker jag. De kunde åtminstone säga adjö innan de gav sig av. Vänta bara tills jag skriver till mamma och pappa om det här. Gissa om de kommer bli förvånade. Nej, förresten. Jag ska nog inte göra det. Det är kanske lite för spännande för dem. Det var nog tur att inte vår mamma och pappa kunde se oss. Just då satt de väl hemma i vardagsrummet och tänkte på oss. Vet du vad? Jag tänker på hur utvecklande och lärorik en sån här båtresa måste vara för våra barn. Ja visst, kära du. Det är naturligtvis ett enastående tillfälle för dem att ta tillvara upplevelser och intryck. Ungefär så där tror jag att de pratar. Tur att de inte visste vad vi fick vara med om. Sätt kurs på Kurre-Kurre-Dutten, Fridolf. Ha, det var ju ganska roligt det där. Men nu är det dags att segla. Aj, aj, kapten. Ja, där ligger mitt hjärta. Kurre-Kurre-Dutten. Hoppas du ska trivas där. Det kommer jag säkert. Ser precis ut som jag minns det. Om jag hade varit här förstås. När vi kommit in till Kurre-Kurre-Dutten stod en massa människor där och tittade. De jublade och applåderade när de kände igen kapten Långstrump. Öns president var också där. Han är tillbaka! Vår tjocka kapten har återvänt! När vi kommit av båten gick han fram till kaptenen. Som president här på Kurre-Kurre-Dutten vill jag officiellt välkomna er, kapten Långstrump. Vi har saknat er. Är det här den berömda Pippi som är den starkaste flickan i världen och som vi har hört så mycket om? Där står hon. Och det här är hennes vänner. Det är oss ett stort nöje. Välkommen till vårt land. Kul att vara här. Det tycker de också. Kan du inte be henne göra någonting som visar hur stark hon är? Hon vill veta, det vill säga vi vill alla veta. Jag menar, är du så stark som det sägs? Jag tror det. Pippi gick fram till tre stora karlar och lyfte upp dem. Hon höll dem ovanför sitt huvud ett tag. Oj, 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 oj. Tada! Bravo, Pippi! Vart ska vi, pappa? Ja, huset ligger där uppe. Bravo, bravo. När vi kommer fram till huset där vi skulle bo satte vi oss ner i hammocken och stolarna. Nåväl, barn. Hemma äntligen. Åtminstone ett slag. Jag tycker det här är ganska olikt Villa Villekulla. Herr Nilsson tycker det i alla fall. Han har fått nya vänner. Just det. Det var så sant. Såg ni vad som hände med livbåten? Den verkar ha försvunnit.
Nej, inte jag. Inte jag heller. Det var förstås Dunderkarlsson och Blom som tagit livbåten. När vi slogs med piraterna så sänkte de ner livbåten i sjön och rodde iväg. Nu var de inte glada längre. Deras båt låg stilla i vattnet och guppade. Ingen idé. Det är slut. Vi skulle ha stannat på Hoppetossan. Vi skulle inte ens ha åkt hemifrån. Förlåt. Nej, det är jag som ska be om ursäkt. Dunder Karlsson tyckte att han varit elak mot Blom förut, så han skämdes lite. Det är mitt fel. Jag är ledsen jag behandlat dig som en drömmel. Ja, det är ju... Och som en betjänt. Ja. Och som en idiot. Och en dumsnut. Och en fjant. Vad är det där? En båt! Yeah! Vi är räddade! Varför ror du inte, korkskalle? Det var verkligen en båt som kom. En gammal rostig motorbåt med två skumma typer ombord. Dunder Karlsson och Blom blev jätteglada. För de trodde att de skulle bli räddade. Skepp ohoj! Får vi komma ombord, snälla? Kanske, kanske inte. Vad har det på landkrabbe här ute på sjön att göra? Vi letade efter pärlor. Nej, vänta. Han menar... Tyst med dig! Pärlor, sa du. Fortsätt! Vi träffade en tjock kapten som bor på en ö med högar av pärlor. Och han... En tjock kapten? På en ö? Just det. Rädda oss så visar vi vad det är. Men vi vet ju inte... Jo då, glöm honom. Han är virrig ibland. Är vi överens? Ja, visst är vi det. Ja! En sak till bara. Vi vet redan var den där tjocka kaptenen bor. Vi visste bara inte att han hade pärlor. Tack för det. Ja, vi tackar för det. Förresten, det ligger en ö där borta. Och tack igen! Motorbåten stack iväg med en väldig fart. Dunder Karlsson och Blom blev inte alls räddade. Nu var de ensamma igen i roddbåten. Ärtgärna, önsgärna, drömmen, fjant! På Kurrekurreduttan skulle Hoppetossa segla iväg. Vill du hjälpa till att lyfta upp det sista ombord, mitt hjärta? Ska ske, kapten. Vi hjälpte kapten Långstrump att lasta på en massa saker på båten. Pippi lyfte upp sin pappa och bara ombord honom. Upp! Sådär, ja. Det var väl inte riktigt vad jag menade. Men tack ska du ha. Är du säker att du vill följa med oss? Nej, tack. Jag skulle nog tro att vi har det bättre om vi stannade här. All right då. Och glömde vi inte att du måste ta hinken med pärlor och ställa dem.